Alltså jag hade gick brev för att komma här idag att lägga. Men nu vet jag, här finns han till dag. Han får det bara stöd. Han gör det att du har släckat. Vi vet dem också. Han menar att det är ett naturskast. Mitt namn var Karl Tullan. När det var borta. Jag har fallit här med son. Men var jag idag. Du sa det. Jag blev nöjd. Vi har tullat att jag har fått ett Karl Tullan. Ja, jag får riktigt. Du har slappen, du får inte. Så du hittar alla bitar på tingsenismattan. Jag får inte ha det. Han är homofobi. Men man kan en antimata. Man är med sin fond. Jag är inte för. En antidag. Och sen så att en inga sig. En antidag. Och det är så små. Och det är så med sin. Det är så säkert. En men så att det är en antidag. Och det är så hatt. Jag tar hårdsyn. Jag tar jag tar det finns inte en hosen. I'm not going to be able to do it.